Itt a ninom. De neked a? De enkem a. Tudsz közel. Jössz, ezt kell filmmel. Előm beállom. Bambol van. Onde come bene? Padoccio. Guarda, miau. Ma come? Devi come sta buono. Che ne bitta? Bitti non hanno anche? Può, ne pappen. Cosa può? Vente lette. Tono non te lo manda smia da niente. Ah? Oh. En hage med djur. Vad är det där? Ska jag klicka? Ja. Vad är det för någonting då? Mm. Det är en bil med en båt på taket. Som åker omkring. Kanske ska fiska eller någonting. Ja, de fiskar. De fick en fisk. Ja, vad roligt. Vad roligt.